Nu är jag och Mio på Cup i Ystad. Ni kommer få en minivlogg här med träffa massa människor. Det kommer vara lite fotboll och massa skoj, så häng med så kan ni se vad som händer i Ystad. Mio och deras lag gick vidare. De är i kvartsfinal. Efter att ha blivit etta i gruppen. Nu blir det lite snack med dem. Check. Grattis! 10 kommer Mio. Kommer Mio. Efter vinsten. 10-2, nu är ni i kvartsfinal. Bra jobbat, ni vann gruppen. Känns det bra? Ja. Härligt, nu går vi och käkar. För nu är den här pappan hungrig och du också, va? Är du hungrig? Nu är det dags för mat. Hamburgare. Den behövde vi mer, va? Mm. Ska man vara en hel dag måste man äta. Ystad levererar goda hamburgare, det kan vi lugnt säga. Bra Ystad. Jag har ett gäng härliga tjejer från Anderslöv. Hur går det i kuppen? Gör det bra? Okej. Nu har ni möjlighet att säga vad ni heter på TikTok så kanske alla kan följa. Ska ni ta det lugnt sansat nu? Säg vad ni heter. Jag vill säga. Börja där, vad heter du på TikTok? Ja, Cornelia Comes Eriksson. Där har ni, följ henne. Vad har vi här då? Hanna understreck random. Ja, och här? Jag vill inte säga. Du vill inte säga, vill du säga vad du heter? Nej. Det här är några i alla fall som vill följa dem på TikTok. Och så heja på Anderslöv i kuppen så kanske ni träffar dem. Hejdå! Här har vi Hyljes läger. Här har de sina grejer. Här är båda Hyljelagen. Och vilar de upp inför matcherna. Är ni lärare grabbar? Ja, jag är. Är du lärare? Ja. Vad har du på armen? Lagkapten. Ja, det är bra grabbar. Lycka till nu i semifinalen. Så där blev det förlust. Kvartsfinalen mot TFF. I en match. Straffmiss. Hade man inte missat den kanske det blivit lika över straffar. Nedtagning, stationering. Eller redan nästa helg. Grabbarna är lite ledsna, men så är det. Ja, då fick ni följa med en dag i Ystad. Det var en turnering i fotboll, Mio och de flyger i kvartsfinal. Men vi har haft roligt och det har varit jättetrevligt att träffa alla människor. Om ni likar denna, ni kommenterar så blir vi jätteglada. Glöm inte att prenumerera på kanalen. På återseende, snart kommer det en ny video. Vi ses. Bam!